Allihopa, det är lite informationsvideo angående Kelly Jun och försäljning. Som ni vet går jag internetaktionen 2 november. Det är i 10 dagar. Och nu kommer vi att informera er lite grann om hennes situation. Hon mår just nu, då kommer Line berätta några ord och efteråt. Sammanfattar jag lite grann hela året. Ni ska också få min intryck, min känsla, vad jag tänker över Kelly Jun i historien respektive framtiden. Vi tänkte så här, som sagt, nu kommer Line som passar Kelly Jun. Jag har träffat henne flera gånger på banan respektive på presentation av Rikstravet Häst Syd. Hon berättar om behandlingsperioden, hon mår just nu, och sen sammanfattar jag som sagt allt en gång till. Line, bara kort, hur mår hon just nu? Och du kan till delägare lite berätta hur vi har behandlat, vilken form av problem det har. Just nu mår Kelly bra. Vi har ridtränat mycket de senaste veckorna för att underlätta för hennes rygg som har varit problemet. Redan när hon kom till oss hade hon problem med muskulaturen i ryggen och alltid varit svag där, hennes svaga punkt kan man säga. Och problemet var att hon fick en inflammation i ligamentet i SI-leden som vi har behandlat med antiinflammatoriskt hos veterinären. Hon har också varit hos vår kiropraktor Nina som kommer ut i stallet varje vecka. Och så har vi även samarbete med Pharmalight som har ljusbehandling som de jobbar med. Som hon också har behandlats regelbundet med. Så just nu är skadan läkt och vi håller på att träna som vanligt. Precis. Så får jag också säga, så upplevde jag det som tränare. Jag fick Kedi, då var hon i bra skick för blodet. Ingen tvekan om det, men vi kunde förändra vissa grejer och sen fick vi rätt tidigt bra framgångar. Det betyder att hästen kunde tävla relativt snabbt också sin kunnande ut. Men däremot märkte vi efter, ja, det var fjärde starten tror jag i Varadsdal, att hon har lite bekymmer med ryggen och har hela tiden haft en tendens att tränga lite ut. Problemet var lite grann, eftersom hon var så pass bra och vi blev sugen respektive chanser det också i storloppet. Det var ett fruktansvärt tajt program. Vi hade, Line Helpe, vad var det? Det var storchampionat var först. Storsprinten först. Precis, storsprinten först, dann storchampionatet och sen derbyt. Precis. Och ni som inte kanske vet, vi har naturligtvis oerhört bra men också oerhört tufft behandlingskarenstider här i Sverige. Vi kan inte behandla när som helst. Alltså, och då är det så här, så vi försökte allt vad fysioterapeutiskt var möjligt att få henne i jättebra skick. Alltså hästen var verkligen bra skick, det var också lite otur med det i de stora loppen. Men sista loppen då i Jägersro i Derby, då märkte vi att ja, hästen behöver helt enkelt nu en riktig behandlingsperiod. Och det fick hon också med de sista 6 veckorna. Framtiden tycker jag kommer sägas ut. Ni som har mitt häst respektive mitt djur att göra vet att det är ingen maskiner, det är ingen hardware hur du kan lämna garanti. Men min känsla är klart, gå klart i detta hållet, att det är en häst som har kapacitet upp till en miljon. Hon är en häst som har visat att hon kan tävla med de allra bästa med i landet. Jag tackar för de som inte är längre med i detta gamet för en framgångsrikt samarbete. Vi har haft fina moment, fin tid. Vi har också haft lite närgångar. Men så är det i trav, det håller spänningen uppe. Och de som är fortfarande med, en framgångsrik framtid. Och sen ses vi alldeles strax på banan igen. Ha det bra, hej!